Ja, då ska vi se vad som döljer sig i de här källarutrymmen och vad står det här i garaget 16 november 2012. Jag tror vi tittar in. Oj, här var det grejer. Gamla isracing-affischer från Östermalm bland annat. Hedemora TT ser jag. Och här är ett rum med lite inhyrda hojar. Vi går vidare. Här har vi Örjan Linders garage och hans och Luddes läckra sidvagnsracer. Sidewing. Det är en Berra Persson chassi med Honda Goldwing motor som de har slitit med i några år och hade premiär nu i somras. Och här har vi vårt ungdomliga samvete som håller ner medelåldern något. Då har vi Knutas, hans Cavacross. En snyggt renoverad gammal Crescent och där bakom Stoped. En unik hoj, Stopeden, som finns i isgaraget och har konstruerats här. Bra många av dem. Professorn Werner Burgmeister, han som hittar på alla konstigheter och våra tekniska snille, håller på att renovera någon Inteo-moppe, någon 125-moppe, skuren korv. Så kan det gå. Dra vidare. Han har diverse herrkalendrar hänger här och var. Snyggt ska det vara. Sen har jag tillfälligt hyrt in mig i ett extra bås. Det är jag som är Larsson. För att bygga klart min sidvagnsracer. En 70-talare med monochock chassi. Plåtram rostfritt. Jag har en liten kom ihåg tavla här, precis som de stora snubbarna. Vad jag ska göra. Det finns mycket kvar att göra, men det ska bli fart på det till sommaren. Mikkel Räv syns här på en fin plansch. Ytterligare ett projekt. Gammal Husqvarna-ram med en modern Lifan. Det ska bli något form av stuket border track. Men Husqvarna änglar vi ingen tank. Här uppe står, om någon kan hjälpa mig, en gammal ram jag fått tag på, men jag vet inte vad den hör till. Tanken hör till Rex och växellådan är en Albion. Får se vad det kan bli av det här projektet. Men om någon känner igen ramen så hör gärna av er. Tänkarstol behövs gnuggas i huvudet. Sackes bås med diverse gamla isracinghojar. En ramar han ska avyttra, en komplett gammal stelhäck, dubbelnoxmotor. Gå vidare. Kommer vi till Sätemannen. Ljungens bås. Håller på att bygga en minimotor med dubbla motorer. Och här nere har vi en japsnurra. Som hör till den här apparaten. Det här är alltså en gammal rundbaneräser man körde med japp. Halvliggande. En Berra Persson konstruktion även det. Som man håller på att konvertera om och ska köra lite TT med. Sänker och så vidare. Sen håller han på med diverse andra konstiga maskiner. Minimotors, en rysk moppe och det cyklar och egna varianter av sparkcyklar. En liten stationär motor, sidventilare. Startapparat med Honda i, en gammal Sax stationär motor. Och här har vi Anders Linders bås. Han huserar i Afrika vintertid, så det är inte så mycket som pågår där. Gula bakom är en monsterstoped med en 700 kubiks kolor i. En spark, dubbad motorsågsmotor, någon motor som är byggd i Hälsingland en gång i tiden. Och här har vi rök- och svetsrum där vi bankar och slår och svetsar och har utsug och där rökarna får husera. Pela, borrmaskin, svetsar och lite utan varje. Ska väl kompletteras med ytterligare saker. Men det här har vi flyttat och nyuppfört i år. Så det går att stänga in och göra allt dammigt och luktande och brandfarligt här inne. Vi går vidare. Ja, finns lite såna här gamla slottmaskiner och annat tok här. Och sen har vi ett litet ställe för diverse förfriskningar. Pilsen smakar alltid gott. Och där bakom
finns även något starkare. Hökarna-skylten. Garaget var från början enbart för isracinghojar, men har numera bara några få ishojar. Och här har vi vårt långbord där vi har kandelabrar tillverkade av Werner. Vi äter rotmos och fläsklägg och sill och potatis och annat gott här. Och har även filmkvällar. Stor bild som ni ser där. En PC-projektor. Filmen som rullar nu är från Anders Jonssons Bonneville-försök med sin ESO. Där han satt ett världsrekord. Och sen har vi det jag och flera gör plastdetaljer. Det är lite delar till min kommande sidvagnsresa står här. Diverse kemikalier. En soffgrupp här för relaxing och våran jakt- och sporthörna. Takkrona gjord av gamla rävsaxar och hänger diverse gamla lustiga saker här. Med en tiger på bänken. En musfälla och lite annat vilt som jag har fångat här. Och här har vi motorn till sidewingen. En läcker sak där man har satt på två stycken vebrar. Ser riktigt fint ut. Och här har vi ytterligare en myshörna. Backfull i MC-tidningar naturligtvis. Vi håller ju bara på, nästan bara på med motorcyklar här. I stort sett. En gammal skulptur jag hade med på en utställning förut. Kallas för Skriet från skroten, gjort av gamla MC-delar och annat. Ytterligare en skulptur jag hade med på en utställning. Gjort av gamla smideskrot. Herr Albin kallar jag den här saken. Edvards bås är en gammal fläskig HD som har stått i 20 år och misstänker att den kan stå i 20 år till. Jag har parkerat in min sommartouring BMW. Ytterligare ett Edvard-projekt, någon Suzuki och en gammal fram. Lennart som vintertid är borta har det här båset där det står en HD, vad heter det, Road King. Inte många mil på den. Här har vi ytterligare en sidvagn, Luddes och Örjans en EML-kross med en sabelmotor, ett monster i. Och något gammalt plastigt skrot. Luddes bås här. Pastopeder hänger i taket. Naturligtvis en gammal jordfräs på bänken. Han har sin vackra coolermotor stå här på golvet. En vagn han är ute och går med som en hund. En gammal moppe och hans Honda Cross. Plus att han har en gammal veteran isracer. Vi smyger in i Nicodemus bås som har även han införskaffat en sidvagn. Det är den berömda gamla gröna faran som har varit i Möcklinta senaste åren med en hopplös Yamaha TX-motor. Men den funkar och går roligt ha. Så det har tenderat att bli lite sidvagnsbås eller sidvagnsgarage på sista tiden. Här bakom har han också en stoped. Sådana finns det gott om här. Och en gammal Örnen-moppe. Pablos bås. Gammal moppe han har här under filten. En sån här. Någon Yamaha halvveteran. Här har min mini-Albin. Depåmoppe kopierade min stora Albin förut som jag körde TT med. En stationär motor, en sax på piedestal. Och här har vi då min stora Albin som jag i somras vek upp styret på, flytta pinnarna och böt däck och körde backe med istället för TT. Mycket skit lagrat på hyllorna. Däckskärmar, styren, framgafflar, you name it. Några ytterligare Albin-motorer och så vidare. Värt mycket för mig. Ove Nilssons snygga BSA. Han hittade en riktigt snygg Clio cylindergräsklippare här. Kom hit släppandes med. Han har en Parilla-skoter, gammal 50-talare med Husqvarna 118-motor i.
Så ser det ut. Snygga hjälmar och BP-designat i båset. Kan jag förresten visa lite vad det står på våra skyltar ovanför Luddes bås. Det har stått Bonetti. Han var kallad så en gång i tiden av en kille i Vikmanshyttan som heter Pluto. Nicodemus bås, Ryssland. Gillar ryska motorcyklar. Jaha, självpåtaget. Eleganten står ovanför mitt bås. Svampodan Larsson och Ludde skriver dit. Det är en liten pik till när min husbil vart så fruktskadad så det växte svamp igen. Och sen har vi Benny Lerhandlan. Det namnet har en lite längre historia. Jag kan ta en annan gång, men vi myntade det när vi var på tävling i Norge. Han har här bakom en snyggt restaurerad veteran Isracer. En Suzuki GS850 han har snyggat till. Kardansucka. Och sist men inte minst. En 51-ans NV modell 11. Den med DKV-motorn. Införskaffad för en vecka sedan. Ja, så här har vi det i garaget så. Välkommen in. Tack och hej.